Det er dårlig her. Tenkte jeg skulle få... Vi har två stycken inhyrda fantastiska medlemmar i kväll som inte var med när det begav sig. De var knappt födda då. Vi har på trumpet Micke Sörensen. På saxofon Andreas Andersson. På bas för den här, skyldig från att vara med här allra från den första dagen, Ted Bolin. På trummor, Christer Edfeldt alias Krille Papper. Här är Skånes försäkringstjänsteman, Ragnar Raggeorsén. På keyboard, Mats Wigedal, alias Captain Markel, alias Cabotman, alias Nybruksmannen. Och naturligtvis direkt hitflygen från Sardinien, Medelhavet. Röken före detta Kia Berg, numera Kia Salo. Låt oss inte glömma vem som bestämmer. Orup TV! Yeah.